De senaste åren har södra halvan av landet mest sett brungröna vintrar. Men för vintersportsentusiasterna ser årets säsong ut att bli desto bättre. SVT-meteorologen Nitzan Koens säsongsprognos skvallrar om en mildare vinter i norr och en kallare än normalt i söder. Men det är ingen risk för barmark i fjällen, bara lite mindre kallt än det brukar vara enligt prognosen. Koen har studerat olika fenomen i atmosfären och förutspårat en uppsplittrad jetström, en som går söder om landet och en som går norr om landet, kommer ge oss en snöig vinter. Nitzan Koen jämför med hur det såg ut inför vintern 2012-2013, som var mycket snörik och som varade ända in till påska. Han är dock ödmjuk inför att prognosen såklart kan slå fel och ifall det blir en vit jul eller inte, det beror på tillfälligheter.